Klara, färdiga, häng! När man ställde sig där på första knuten så kändes det ganska lugnt och det var bara att stå liksom. Jag gillar statiska tävlingar och det är verkligen min grej. Så jag kommer att gå för vinst, det kommer jag. Jag kan inte göra något annat. När vi står där och håller vid första knuten så kände jag ändå att jag hade ganska bra koll på läget. Jag tyckte inte det var speciellt jobbigt faktiskt. Jag kommer hålla för Kung och Fosterland, för nere i det där plurret vill jag inte med mitt nybadade hår. Då så, då byter ni grepp. Vid andra knuten så kände man att ja, men här började kännas i händerna. De ville inte fästa någonstans och är ganska trötta. Det enda jag känner är att det här ska jag ta. Så stanken som var från vattnet och leran känner jag inte av så mycket. Ja, mina chanser är stora att vinna den här tävlingen. Sofie är ju den som vi inte vill ska vinna, så att, jag tror att vi klarar det. De viktigaste som inte får få immuniteten är Nick, Sebastian och Anna. Då byter vi grepp igen. När vi gick ner på tredje knuten, då började det göra riktigt ont i händerna. När man hänger med så mycket vikt, så då känner jag bara att det är omöjligt nästan att byta grepp nu. Handflatan bränner, fingrarna domnar av. Det här är riktigt jobbigt. Jag försöker hitta en bra balans mellan kroppen och så att jag står energisnålt och håller axlarna på ett energisnålt ställe. Men händerna börjar kännas ganska förjävliga. Alltså, fan. Tyvärr, Lin. Tyvärr, Bonnie. Tyvärr, Fia. Tyvärr, Anna. Vad ont det gjorde. Direkt när vi går upp och håller första repet så tänkte jag direkt bara jag hänger till Sofie hänger. Men så gick det inte riktigt idag. Det var inte min dag och jag tappade greppet totalt. Men jag tänker bara att Sebastian släpp fan inte nu. Sofie får inte få immuniteten. Det får bara inte hända. Nu har ni stått i 6 minuter, ni andra. Tyvärr, Nick. Du är ute. Emilio, du är ute. Jajamän. Kan gå och sätta dig på stocken. Då har vi bara Sofie, Tobias, Claes och Sebastian kvar. Jag hörde lite snabbt att Anna hade tappat taget och kände att nu måste jag kämpa ännu mer för att jag måste verkligen vinna det här så att hon får en immunitet. Kom igen, Sebastian! Håll, håll, håll! Tyvärr, Sofie. Du är ute. Bra kämpat. Kom igen nu, Claes. Kom igen, Tobias. Det är klart att jag hade velat ha immuniteten. Och speciellt när jag såg att Sebbe stod kvar och stod så pass stabil ut. Att det sved lite i ögonen. Det ska jag inte sticka under stolen med. När jag ser att Sofie trillar ner så fick jag bara lättnad. Och det kändes verkligen som att nu kan vi gå på vår plan och kanske få ut henne i morgondagens öråd. Kom igen! Håll, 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 Sebastian! Ni är så bra! Kämpa! När jag hänger där så känner jag bara att jag måste vinna. Tyvärr, Tobias, du är ute. Håll nu, Sebastian, du är stark. Kom igen! Kom igen, Claes. Bra kämpat! Kom igen, Claes, du har det här. Ser stabilt ut. Det gör så fruktansvärt ont i händerna.
Jag vill bara släppa, men jag tänker jag släpper inte förrän jag verkligen, verkligen inte klarar mer. Kom igen, Claes. Hoppas bara mitt grepp är starkt nog. Och jag vet att CrossFit som Sebastian håller på med är extremt mycket grepp. Så det känns inte bra. Sebbe, gränslandet. Man känner ju repet gå in i händerna och det är mycket smärta. Händerna bara mals liksom sönder. Men jag kommer inte släppa, jag kommer inte ramla ner. Då vill jag att ni byter till den sista knuten. Kom igen, håll Sebastian. Du får inte släppa, du måste ta den här immuniteten. Kom igen nu Sebastian, håll nu. Styrka. Bra kämpa. Tyvärr, Claes. Grattis, Sebastian. Bra jobbat. Yes! Bra, Sebbe! Så ja! Snyggt, Sebbe! Det var så jävla skönt att komma tillbaka från gränslandet, ha åkt ut och få en sån revansch och vinna första grejen. Det blev jag lite tårögd igen, men det var riktigt skönt att vinna och visa att jag är värd att vara här.